Solstadsspelen är ett årligt arrangemang som vi har anordnat i 17 år ihop med funktionsstöds i Karlstad kommun. Det är för alla dagliga verksamheter i länet. Vilka grenar är det som ingår? Det är kula, längd, höjd, 60 meter och stafett och elrullstol och rullstol. Hur många deltagare har ni i år? Cirka 240 stycken. Det är rekord i år. Varför anordnas de här spelen? Det är bara att titta ut över all glädje som är här i Voxneshallen. Och det är bara det en sporre att anordna det varje år. Du vann ganska solklart där. Hur kändes det? Det kändes gött. Väldigt bra. Hur tänkte du under loppet? Jag tänkte ingenting. Jag var bara rakt på. Har du tränat mycket? Nej, det har jag inte. Har du varit med förr i spelen? Ja, två gånger. Första gången gick det inte så bra. Andra gången kom jag två år. Så satsar på guld här i året. Jag heter Björn och jag ska tävla här. Jag ska hoppa 1,55 meter i höjd. Hur tror du att det kommer gå? Går jättebra. Jag kommer bli jättenervös och lycklig. Tycker du att det är viktigt att vinna? Ja, det beror på vilken humör man är. Men jag tycker det är jätteroligt att vara med och tävla i alla fall. Nu har du hoppat höjd också. Ja. Hur gick det? Fantastiskt. Jag kan inte beskriva vad jag såg här igen. Det är så roligt att stå här. Jag kommer att gråta varje gång jag ser. Det är så roligt. Jag ska hoppa mer höjd sen. Du rev några gånger först, men sen det sista hoppet var ju helt fantastiskt. Hur kändes det? Ja, jag förstår inte hur jag lyckas. Jag är helt otroligt i det här. Du ser, jag skakar och är jätteglad. Och du hade ett jättestort stöd här på sidan av. Ja, det är helt fantastiskt. Jag var på hemmaplan. Snart är OS för mig. Du har precis hoppat. Hur tyckte du att det gick? Ja, jag tyckte att det gick bra. Vad fick du för resultat? Där får vi se vad som blir. Vad hade du för taktik? Ja, jag tänkte nu ska jag klara. Har du tränat mycket? Ja. Kommer du vara med i några fler grenar under dagen? 60 meter ska jag vara med i. Hur tror du att det kommer gå då? Ja, det tror jag kommer gå ganska bra. Vad är det roligaste med spelen? Ja, det kommer mycket folk. Vad har du tävlat i? 60 meter. Hur gick det? Det är bra, jag trea. Hoppas jag tar en guld. Är du nöjd med din insats? Ja, jag är jättebra. Ska du tävla i något mer idag? Ja, det är fett idag. Hur tror du det kommer gå? Jag tar det. Jag tror att jag har guld idag. Vad är du här och tävlar i? Jag springer 60 meter och hoppar längd. Har du börjat än eller lite senare på dagen? Ja, senare på dagen, ja. Hur har du förberett dig? Det har gått jättebra här gjort. Ja. Hur tror du att det kommer gå då? Jag tror jag vinner om det blir trea idag. Ja. Har du tränat mycket? Ja, sådär. Ja.